Mark Twain ska ha sagt: "It was the best of times, it was the worst of times." Han pratade såklart om Dragon's Dogma, Dark Arisen. Det här glaset är tomt. Medan alla andra håller på att spela Final Fantasy 7-remaken, Doom Eternal, Animal Crossing eller Persona 5 Royal, så är jag fattig. Jag har inte haft ett öre kvar att lägga för spel den här våren, och vilken dålig vår att inte ha pengar, för att det har kommit så otroligt mycket bra spel. Men det är inte riktigt sant att jag inte har lagt någonting alls. Det var nämligen så här att Nintendos e-shop hade ett otroligt bra pris på Dragon's Dogma Dark Arisen. Jag har aldrig spelat det. Det släpptes 2012. Släpptes förra året till Nintendo Switch. Och jag har bara aldrig spelat det. Nu fanns det för typ 150 spänn. Så jag tänkte, de 150, de unnar jag mig. Jag hade innan detta inte spelat en minut av Dragon's Dogma, och jag visste inte vad jag skulle förvänta mig. Jag hade hört väldigt mycket gott, väldigt många vänner som säger liksom, ja men ditt favoritspel, ett av dem är ju Skyrim. Du måste spela Dragon's Dogma, det här är ett otroligt RPG. Jag visste inte vad det var som väntade mig. Det här spelet är otroligt frustrerande, fantastiskt bra, jätteskitdåligt och allting på samma gång. Spelet börjar i en liten fiskeby, byn där du bor, och what do you know, det kommer en drake och attackerar byn, bränner ner den och spetsar dig, tar ditt hjärta. Men du dör inte, du förvandlas till en så kallad Arisen. Och vad är en Arisen då? Ingen aning egentligen vad en Arisen är, för att spelet är inte jättebra på att förklara saker i storyn. Men som Arisen kan du i alla fall frammana så kallade pawns, typ hjälpredor som strider med dig. De kommer från ett annat universum eller något. Det är också väldigt dåligt förklarat. Men det faktiskt är rent spelmekaniskt är det att du har din egen pan, och alla andra spelare runt om i världen som spelar Dragon's Dogma skapar också en egen pan, och de kommer att hälsa på dig. Det är de andra två, så du har en som är din egen och sen får du välja två andra som kan hjälpa till. Men tillbaks till storyn. Det visar sig snart att du som Arisen är det största hotet mot draken. Konstigt då också att draken skapade dig om du är det största hotet. Jag förstår inte riktigt. Så du lämnar din lilla fiskeby, ska rädda Grancis som landet heter, mot den här draken. Du kommer till ett läger där du snart får möta en hydra som du tampas med. Det är väldigt actionfyllt i början, och sen så kapar de hela pacen genom att lägga in ett jättelångt escortmission. What? Varför? Jag har älskat det här spelet ända fram till den punkten. Sen så bara, det är som att pysa ut luften ur en ballong. Men, vi gör klart det här escortmissionet. Fine, absolut. Kommer fram till den stora staden. Grand Sorin heter den. Det är vid den här punkten som spelet öppnar upp sig och prologen tar slut, kan man säga. Från den här punkten är målet med spelet rätt så standard RPG. Hitta olika quest, gör dem, lämna in, få experience och guld som du sen kan köpa vapen för, som du kan levla med. Ni vet, standard, men jättebra. Men man märker väldigt snabbt att det här spelet kommer inte anpassa sig efter dig. Jag fick ett tidigt quest. En tjej från fiskebyn sprang iväg till The Witchwood för att hjälpa mig på något sätt. Och jag springer efter för att hjälpa henne, för att hon inte ska dö, för det är en massa banditer på vägen. Det visar sig att vägen till The Witchwood är helt omöjlig att passera. Jag fick sätta ner spelet på easy mode, och ändå var det helt omöjligt att passera, för att banditerna och monsterna som var på den vägen var alldeles för höga levlar. Och jag tänker, ja men okej, jag ska inte göra det här sidequestet än. Det är inte för mig än. Jag måste levla först. Så jag gör lite mainquest, levlar upp, är stark. Sen så tar jag mig ut. Nej. Då visar det sig, vilket inte står någonstans, att det här sidequestet har en time limit. Så att jag gör lite mainquest, blir lite starkare. Sen helt plötsligt, buff, fail quest.
Det känns lite som att spelet säger till dig: jag tänker inte anpassa mig. Jag är så här fyrkantig, och om du är rund, då får du bara trycka in dig i min fyrkantiga lilla låda. Och det här är nog kanske det största problemet jag kände med det här spelet. Jag var nära på att bara slänga ifrån det, sluta spela där och då. Det var så jäkla irriterande. Men samtidigt så ville jag ju upptäcka den här världen. Jag ville ta mig igenom Dragon's Dogma, för att det är ett väldigt vackert spel, och det är lockande att gå runt i den här världen. Så när jag väl hade insett att det är jag som måste förändra mina förväntningar på spelet, så gick det lite bättre. Och det var lite som att det bara klickade. Det var som att lära sig cykla. Helt plötsligt var spelet bara så himla bra. Bara för att ta ett exempel: de otroliga striderna. De vanliga goblinsen och banditsen och så, de är lite... Det är inte jätteintressant. Men de stora monsterna, de stora bossfighterna, som kan komma ungefär när som helst. Okej, jag ska dra en berättelse. Jag fick ju uppdrag att döda en griffin. Ni vet, en sån här stor lejon med vingar och örnhuvud. Jag och mina pans och en liten styrka elitsoldater från staden tar oss ut på vägarna och hittar gripen. Angriper den. Attackerar den och känner att nu är det på gång. Men den flyger iväg, flyger hem till sitt bo. Vi följer efter, knatar iväg. Och eftersom fast travel är rätt så begränsat i det här spelet, så var vi tvungna att gå en rätt så lång bit. Och på den här vandringen så lyckas jag besegra en hord med goblins. Jag erövrar ett helt banditfäste. Och när jag precis har erövrat det här fästet, så blir jag överfallen, överrumplad av en enorm best. En jättestor stengolem typ, med lila ljus som blinkar så här. Och jag tänker, det här är helt sjukt. Den kan döda mig på typ 2 slag. Jag tänker, det här är omöjligt. Men nej. Jag hittar en sån här ballista i banditernas läger som jag kan skjuta explosiva pilar på den. Och då går det lite snabbare. Men jag vet inte, alltså jag stod i kanske 45 minuter och pepprade på den här. Och tänkte, nu dör jag. Till slut så fick jag ner den. Och det var en sån jäkla bra känsla. Och då har jag liksom, då ska jag fortfarande iväg och döda en griffin liksom, döda gripen. Mitt i så bara händer det här, mitt i det här questet. Det är det bästa med det här spelet. Det är så fantastiskt bra bossstrider, monsterstrider överlag. Ska vi prata lite om hur det ser ut? Dragon's Dogma är snyggt. Det är jättesnyggt för sin tid. Men det är också väldigt mörkt. Oftast när jag spelar så spelar jag på kvällen. Men häromdagen så satt jag handhållet och spelade Dragon's Dogma och jag såg ingenting. Jag har fått maxa brightness för att kunna spela handhållet. För jag ser ingenting annars. Och lite dåligt kan man tycka. Lite dåligt. Men själva grafiken, själva estetiken på spelet tycker jag väldigt mycket om. Jag gillar de olika designerna på rustningarna, på kläderna man har. Det är ett vackert spel. För att summera, Dragon's Dogma är ett fantastiskt spel. Jag vet inte om jag har sagt allt jag vill säga, men det finns så mycket att säga. Både bra och dåligt. Men det jag bär med mig av den här genomspelningen är att det har fått mig att känna väldigt starka känslor. Jag hatar det stundtals och jag älskar det väldigt ofta. Och jag tror att det är så att jag älskar det lite mer ofta än vad jag hatar det. Så det är definitivt ett tips om ni gillar RPG, om ni gillar rollspel, ni älskar Skyrim som jag. Dragon's Dogma är ett måste. Jag skulle till och med vilja påstå att Dragon's Dogma är bättre på strider än vad Skyrim är. Det är så jäkla tillfredsställande. Jag har velat fram och tillbaka om jag ska sätta ett betyg på det här spelet. För helt ärligt, det kan vara en 1, det kan vara en 10 stundtals. Men när jag väl har tänkt färdigt så tror jag att Dragon's Dogma får 6 av 10. Det är ett jättebra spel. Det är fantastiskt på väldigt många sätt. Och det är fruktansvärt illa på andra sätt. Det här är ett otroligt spel. Och stundtals är det uppe på 10 av 10. Men det har irriterat mig så jäkla mycket, så jag måste sätta en 6a. Dock, jag skulle verkligen vilja rekommendera det här spelet. Med en liten varning om att det är lite fyrkantigt. Ni får anpassa er efter spelet och inte tvärtom. Men jag rekommenderar det varmt. Spela det, testa det, för att det är en upplevelse.
Det, mina vänner, det var allt för den här gången. Vad tycker ni om Dragon's Dogma? Har ni spelat det? Är det som jag säger, bra och dåligt samtidigt? Skriv en kommentar och berätta vad ni tycker. Ni vet, ni kan skriva här på YouTube eller på Instagram och Facebook. Där finns jag som Pants of Gaming. Tack så mycket för att ni gillar, tittar på de här videorna, delar dem, prenumererar, allt vad ni gör. Det betyder jättemycket för mig. Tills nästa gång. Ha det gott. Hej.